du ju. Ha? Fick du med dig det som jag skulle ha? Jajamän, hen har du busken. Nu är det bara att sätta igång. En burk? Vad är det här för något? Ja, det är nog köra den du skulle ha. Nej men kan det verkligen vara möjligt att jag ska... Kära, helt vanlig träkära. Ja, men kan det vara möjligt, Axel, att jag ska ha det? Jag trodde det var något jag skulle dricka. Ja, jag vet inte fan om du ska prova att dricka det där. Oj, så fall jätte nu spe ut det lite. Annars kommer vår alldeles omöjla att få ni. Ja, men Axel, jag undrar om... ändå om det verkligen är det här som jag ska ha. Ja, jag var lite brydd, Geo. Men tydligen hade de ju ringt ett doktorn och hört sig för. Ja, förresten så... Anna skickar mig papper enan där det står precis hur du ska göra. Jaha, ja men då så. Behandling av strålröta. Ja, det heter tydligen så nu. Ja, det kanske gör det nu för tiden. Konstigt är namn egentligen. För jag menar, det är väl ett strålen som är felande. Inte ju som självaste spridaren som klatter. Jo, Axel, ja. Det kan man säga att det är. Ja. Börja med att göra rent patientens bädd. Var noga med att avlägsna all smuts och eventuell avföring. Va? Ja, du lär väl skippa ut sängkläder. Jaha, ja, just det. Därefter rengöres det infekterade... Infekterade? Infekterade stället nogsamt. Ja. Ja, du ska tvätta för... Tvätt fint. Tag sedan lämplig mängd av burkens innehåll och smeta ut över hela det angripna området. Bevare mig väl, smeta ut det där. Jaha, men vänta, det står mig då helen. Slutligen läggs ett bandage. Ett bandage? Bandage. För att förhindra inträngande smuts och för att få en så skyndsam läkeprocess som möjligt. Ett bandage? Jag håller med det. Håll det smösamt det där. Men du kan nog få hjälp att ha Alasse med bandage i den i alla fall. Vet du, håll det med fingerfärdiga när det är stöcket. Nu undrar jag om inte det skulle kännas lite väl intimt. Jo, men vet du, kan nog vara lite klattret och lägg på den själv. Pass på du, nu när han är i helvete, han hördes så hemma på det där när han sa, och han hade gjort det förut. Ja, det är väl inte annat än att jag går in och börjar då. Nej. Men du en sak. Ja, du ska veta att det är ganska säkert i slag det där nu. Så är lite tips är nog ändå att du hejt upp busken utav helvete innan du bär. Det var ett bra tips, Axel, det ska jag göra. Sätt den på spissen i stan så var det mig lätt svårt. Ja du, en sak till jag. Ja, om du nu ska västa vården över, sen du är färdig då så kan jag ta det till båten ju då. För han är också lite gräst. Ja, så Axel, är du redan tillbaks du? Vadå redan? Nej,
Nej, men bara det att det brukar kunna ta ett tag när du går på byn. Åh, man du vet när man har varit en medicinman. Och det här i sjukdomarna över gården sån, så får man väl inte hoppa söta på hur som helst eller? Nej, det är sant. Jag kan ta det där som hästen ska ha idag. Som hästen ska ha? Ja, som du skulle köpa. Du har väl fått med det där? Ja, för det är det. Må jag äta vad det henne andra då? Och vad är det henne? Kranbärsjuice. Juice? Ja. Men att man ska ge hästen någon sorts saft? Jag inte fan vet jag. Du får väl prova ge mig ära kaffe om du tror du heller vill ha det. Nej, det är säkert riktigt, men ni bär under hur man ska göra. Jaha, ja. Och hemma ledighetskommittén församlad. Ja, det kommer ju rätt käft. Vad är det händer då? Ska det vara saftkalasar? Nej, det är nog Mära som ska ha det henne. Mära? Varför då? Ja, det är väl för att hoven henne ska vara bra. Vara bra? Ta saften? Och kunna komma på det? Ja, det var någon Lasse som skulle ringa och höra ett hur det skulle. Nej, men var det en Lasse? Den hästkär. Du, han sa ingenting om att man skulle ge kanelbullar något av till. Nej, det har jag inte hört något om. Men jag kan gå in och höra man. Nej, det behöver du inte göra. Du behöver inte prata något mer om det där. För nu tar jag ansvaret för Mära. Så det var någon ordning här. Som du vill. Jag har ju semester. Jag kan gå och göra något roligare. Man här, har du hört Axel? Vad jädrans tull. Behandlar en häst med saft. Nej du, jag har väl just tittat till mig här i bakaffären och jag ska säga att tycker den hova, de ska smöras med köra dem. Men vad bra! För det har man hem! Och du ska se det, det räcker nog ett oss all tre. All tre? Ja, jag tänker lite på båten och jag. Ja. Men du, det här en flaskan kan väl du ta hand om, va? Herre min dag. Tranbärsjuice. Det har jag hört förresten ska vara bra för pissingen. Ja, det har jag aldrig haft någon som helst problem med. Men du, jag har en sak. Någon medicin att det köpte jag aldrig. Nej, för jag råkade ju nämligen prästen när jag var nere på byn. Och när jag talade om för han vad du hade varit ut för, så sa han att enda boten för det där det är att läsa Bibeln. Läsa Bibeln? Ja, jag sa han, särskilt den stela där det står om Guds enfödde son. Vad pratar du om? Ja, men alltså Rudolf, om det inte är så att du skulle rocks på varann du då, och att du i så fall nyss har kommit tillbaka, så förstår du, Rudolf, du vet, finns bara en Jesus. Axel, vad gör du? Jag har semester! Och nu har jag hållit på att blända lite. Man kan sätta oss upp med bolan här så får du smaka. Men inte den saften den som hästen skulle ha? Jo, men Rudolf sa det var inget te. Så då fick jag dem. Och du vet, då kom jag på det att jag hade en liter hemkoke som var i det närmaste odrickbar. Så nu har jag blandat här då. Fick till två flask. Vart det faktiskt riktigt gott. Ja tack, men jag tror nog att jag avstår. Varför då? Gå fint och dräck det henne nu. Titta, man behöver inte ens använda båhändran. Vadå båhändran? Nej, du vet, nu kan man dräck det henne utanför det håll för nu så samtidigt. Nej men vad bra.
Nej, hörde du, en Rudolf han sa att han skulle ordna det här när man mära han, så skulle han vilja veta om han har sett igång. Och framförallt om han vet vad han ska göra. Jo, men det hördes som man visste hur det där det skulle gå till. Så man skulle använda köra så. Jaha, och då tackar man väl inte hem förstås. Jo, det har man där. Ja. Och du ska se, det väck nog ett häst nu. Ja, bara busken var ledig så. Va? Jo, men du förstår, innan idag, ja, då trodde jag att köra det. Det är något slag som man bara använder för att valskiama och smöra båtarna och så. Men nu vet jag att det är ren universalmedicin. Ja, det är något slag som både doktorn och veterinären skriver ut. Doktorn? Mot vad då? Nej, men herregud! Brinner någonstans? Var brinner? Bara lite lokal! Var? Här! Är det du som brinner? Ja, lite grann tror jag. Och nog för att jag visste att du var lite tärman. Att brinn skulle kunna ta eld, det trodde jag inte. Vad i fridens dagar är det som lukt? Kör du? Va? Köra helt vanlig träkära. Men hur har det gått? Jag har smort in mig. Men vad är det som händer? Ja, det är en bra fråga va? Men tydligen så har någon henne smort in sig med köra. Men varför det? Mot blåskatarren. Det stod på pappret som följde med hur man skulle göra. Och det har jag gjort. Det var Axel som gav mig burken. Jajamän! Här är det som ordnar det där nu. Nu är det bara av en som kommer till vårt bra, ska man se. Man kan väl för höga fara och inte behandla blåskatarr med kära. Vem har påstått det? Jan Lasse! Han sa det var det enda som hjälpte. Annars skulle aldrig gå över. Du milda tid, det var det värsta jag har hört. Nej. Ta och lugna ner det lite nu. Jag menar, men nu bara kan vår bra ta det där som har väl ändå... Vad som helst var bättre än att man kom till vår tvungen och flog fram slaktmasken. Slaktmasken? Ja, Lasse han tyckte egentligen att det skulle vara det bästa. Ja, han mente vad som ingenting att kost på. Ja, men så då upp och ner, ge mig Ingrid. För jag förstod ju vad du skulle tycka om det. Sa han verkligen att det skulle vara det bästa? Jajamän. Ja, det har vi tokat om det skulle ha varit det så. Och särskilt innan man bevittnade testamentet detta. Ja, nej hörde dig, tror man får gå in och flita deg lite så får man ta tag i bevittningen den sen. Bevittningen av testamentet. Varför det? Jo, för när jag höll på där med käran så kände jag att det blev liksom lite mycket. Ja, det började liksom rinna. Så jag behövde någonting med att torka med. Ja, någonting som fanns nära till hands. Och nu sitter det liksom fast! Herre, du skapade! Jaha, då var det så då att det som var skrevet, det sitter i skrevet.